Att det var Klaksvíkar Hornorkester som spalte Tjåleie til Luxemburg. Og så skulle vi ta to Alfakra Landmøyt. Spela fotboll. Och här är det akkurat ni Jakob Mikkelsen, Ole Johannessen, Jens Christian Hansen, Johan Byriel Hansen, Hans Froe Hansen och så är det Soni Olsen som kom in som mycket med i vänstersojo, Froe Benjaminsen, Julian Jonsson, Jakob Borg och Jan Petersen och Christian Högne Jakobsen. Ja, det blev alltså ja, som sagt är det två av Montmont til Luxemburg. Irskes fotballfløykarer. Malmøren, han andre Malmøver i... Og han som en tog for skrønt. Det er ganske det som det sette skal jobbe på. Botta ut i syna. Dette de store mennene kom inn. Hesen for Julian Jonsson. Det er godt innlegg. Julian kommer vel inn fra Minja. Og så han mangler en. Helst ett längt utspel från Jakobe. Julian Luncher. Och så plöjer Lauren och point vi synger där. Ja, här syns jag inte alltså det som jag brinner på att omstånd är så där så att så att det bottnar hoppar på man liknar nog ut som mamma och Antje Föringer, Antje Kvittemauer efter Boston. Och så är det Johan Byriel Hansen lettrar fram till Christian Högne. Christian Högne strujist här, över Jan Vissar här. Så är det Froe Benjaminsen, Iver i vänster sojo. Ja, det är lite att det var Sone som var här. Så. Och här är en fullgård Jan Petersen, point ovanför. Ja. Vi är kommit väl igång till i 17 halvlek. Ja, en fantastisk god mål. Vi såg inlägg kommer här, gott inlägg och större chans för man Nevan. Där räcker han fullkomligt skarpt. Att det är man kan en 100% chans för Hassen skär och han var in. Ja. Gjort förbast här av botten om lötne. Och så fäller vi all upp här. Men man tycker på bror. Och här kommer Jakob Borg. Christian Högne Jakobsen. Och så är det Julian Jonsson. För från vi och från Europa på skottet. Ett nice akkurat inte. Nej, föringar är nog inte helt nökter vi den här Jan Lloydsen Fyrbilds. Här är Jan Petersen och han släpper en område i Pendal och domaren häver pojkar av brottspark till Följar. Ja, vi går gå se där sitter man kan säga sitter klassen där värsta men pointar ju han. Så han söker mitt där. Sitter häppen ganska färdigt att ringa så härifrån. Men Brottspark är där. Då ska det stå tas. Brottspark till Följar mot Luxemburg. Vi har 5 minuter eller 6 minuter efter att spela. 0-0 är ståan.
Jens Christian Hansen ser ut till att han ska ta det stora övermasser. Och till en otroligt trubbel stöva Jens Christian där vid Rui. Han har läckt ving bant emot så här och ska ta shot ett brottspars. Bant där Rui. Barne Mower men så är det där rutinerna och annars så spelar in där. Jens Christian hever alla för rutinerna om läkar hever han. Hever skott Brosberg fel men jag minns inte att han skott i landslinjen. Nej, man skår här mot för smart London så står sticker ner vid någon. Men det är inte bara se att Jens Christian det är trubbel. Det är trösti som man kan ge och här Jens Christian Hansen som är via till landslinjen efter att han varit bort och långt. Ja, följer det åt 8-0. Vi är åt mot Luxemburg. Helt gott. Framför sidan helt till vid mål och långa mål kan man bättre bollen. Som säger är det konstruktion är rinkar att sparka då. Han är säker, det tvinnar spelar in. Jag tror det går. Så gör det. Stort till över bollen. Innan så Johan Litsen upp målman för rätta vem med bollen som är väl placerad över att det inte möter som målman från Petter. Så gör det. Vält. Tack för Jens Christian Hansen. Vi är åt 8-0. Och det är minst 5 minuter efter till 4 minuter efter 4,5 minuter efter av vanliga lagtöjene. Nu ska Luxemburg fram och det kan så upp att ge och kram Malmö-laga att säga till för 16 minuterna. Ja, nu ska vi väl löpt till även här. Nu skulle vi simpelthen binda om. Det ska inte hända, men vi måste själva inte träcka och längt att dra ut och ge vad Luxemburg ska lida och initiativ ofta att se han. Men nej, han har haft en äcklig avgörande like mot i första mål nu. Hans Fröe Hansen och Julian tror jag samman här och så är det Jan. För att nu kan det inte vara nekv efter till domaren Bruxlar, hesten här kroatiska domaren. Hickar efter klockorna. Nu måste väl vara förra löt och han fyra Bruxlar ända desten nu. Johan Byrial Hansen, Julian Jansson. Och så Bruxlar domaren, nej han Bruxlar för första frysparske. Men nu är det bara några få sekunder som talande om. Och i Hesselöt och Bruxlar domaren. Vi tar vunnit 8-0 mot Luxemburg och Svengaskari och idag. Vi finko att tro i stiene till Luxemburg vi tog ut Ranger. Ja, man kan så säga att det stora fotbollsspel inte det blir mer än ska vara vatt fotbollsuppvisningar men förra vill det mer än det Luxemburg ska ligga och tar finger betalt för det. Vi tar alltså som sagt nu chase i hese EM undan kapping och lite och fjärde eller femte plats vi ligger framför Luxemburg och framför oss har Schweiz 11 steg och Jugoslavien har 12. Vi tänker att hese tror stegene som vi kommer efter och här kommer vi bara inte förrjön till Lukovi. Ja, helt avgörs och vi har varit en disk till Miggedagen och det skulle vara kvar och han vill att det kommer läck på kontorsvar och vi har omgå kartén och inte lägga kanske upp här och lite vatsk i omständighet det kan man se det ringa för men allt gott.